Åh, vad skönt att det inte är massa snack om den här killen på nyheterna längre. Mörda Mats. Det är skönt att han äntligen blir bra cool Mats. Riktigt skönt alltså. Ja, det är verkligen skönt. Men har du inte hört den nyaste nyheten om Grego? Vadå? Den livsfarliga brottslingen. Åh nej, inte en till. Ser han ut då? Så här ser han ut. Oh. Ja, tror att vi inte behöver ta hand om det i alla fall. Det är FBI:s uppgift. Ja, ah, hallå? Om jag vill börja jobba på FBI, vad kommer jag jobba med där då? Att ta hand om ert senaste fall. Jag återkommer. Hej då. De vill att jag ska få tag på Grego. Ska du ta dig an jobbet då? Vi får se. Fortsättning följer.